Tjo, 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 hoppas det är bra med er. Idag är det äntligen dags för Blind Date del 3. Säg till dem, säg till din mamma, säg till din pappa, säg till systern och lillan, säg till alla. Puff! Idag kommer vi dejta en porrskådis. Och vem tror ni kommer skärma henne mest? Är det Pontus? Christian? Momo? Dennis? Eller är det Ben? Vem tror ni? Kommentera så kör vi igång. Yeah. Vad heter du och vad gör du? Nenne, jobbar som influencer, OnlyFans porrstjärna och modell och lite nybliven till skådespelare. Och du ska få speeddejta för första gången idag. Du har aldrig gjort det förut. Nope. Alltså jag gillar lite macho. Definitivt. Måste vara lite attityd, tatueringar, lite vikingastilen är liksom absolut ett plus. Annars så kör jag bara över dem. Tror du kommer hitta the love of your life idag? Alltså jag blir imponerad då liksom. Jävligt imponerad. Hej. Hej. Är det bra eller? Ja, det är fint. Så vi börjar direkt. Yes. Vad är det för typ? Nej, för typ? Ja. Vad menar du? Ja, det är ADHD-människa ska jag säga i så fall. Okej, okay. Nice, nice. Faktiskt. Själv då? Definitivt ADHD. Ja, men då så. Tjena, tjena. Du är samma plan i samma språk, så att säga. Har Dennis en chans att vinna den här gången? Han har ju faktiskt inte sagt något dumt på typ inte än, 20 sekunder. Så intressant. Oj, träna, vara med vänner, filma YouTube, content, sådana grejer. Hon är fejdad. Hon är fejdad! Hon har tre Ronaldo-streck på pannan. Bror. Hon är så snabb där, alltså vänsterkanten. Hon bara, alltså jag ska göra mål i din gött. Jag ströpar honom gaggal. Vart vill du ta mig? Hon har en sån tornado där bredvid, ser ni? Ja, fattar du? Hon kommer in och bara med sina sån militärsteg in på sån barbershoppen och bara, ge mig en fan. Nu vill jag ha en fejd, ge mig en fejd. Fem bra egenskaper med dig. Fem stycken? Fem nu alltså. Oh shit, kan du inte sagt att hon finns en eller två? Fem? Jag gillar att gamea. Jag gillar porr. Oj, jag gillar att gå på fotbollsmatcher liksom. Jag är rolig tror jag. Eller ja, jag är rolig. Jag förstår, jag är rolig. Trevlig, utåtriktad, social. Det hör på sig jag glöms, men jag kom på att det inte är det, så det är inget positivt. Fan vad svårt det är att komma på fem stycken positiva saker sig själv. Då känns det som att man har hybris, man gillar sig. Det räcker med tre. Jag tror, tre, det är bra, det är bra. Men fem, det blir för mycket. Det blir som att jag så här, tror för bra om mig själv, fattar du menar? Ta tre djupa andetag. Det är det. Jag gillar ju porr. Fan. Alltså jag dansar ju då. Måste jag ta tre? Men du sa ju fem ska jag veta. Okej, du ska bjuda på middag. Vad bjuder du på hemma? Ja, men jag lagar mat hemma. Ja. Då hade jag nog tagit reda på innan vad jag gillar för någonting sen på mitt snyggt sätt. Om vi snackar sen, vi pratar lite, vi har kontakt. Då kanske jag sen bara frågar vet, sen någon random, så, men vad är din favoriträtt? Vad gillar du för mat? Och då kommer jag laga någonting som du säger då. Så jag kommer liksom, då kommer jag typ skriva upp det så jag vet vad du gillar, så jag lagar det för dig. Är Dennis en liten romantik? Ska du säga det? Han är också en jävligt rapppratare, han pratar så jävla snabbt. Jag kommer bjuda dig på det och så kommer vi. Men jag tror också han säger, han ska säga det här. Men han säger det här. Ja, verkligen. Det är Dennis. Ja. Jo, för Dennis är en sån här bara, men vad ska vi käka typ, om jag frågar. Om han menar typ så här, men Subway, då säger han. Ja men det finns den här mackan, du vet den här där man lägger salladen själv. Vad är en perfekt date för dig? En perfekt date för mig? Jag vill ha sex. Det är sex. Och du, alltså, jag vet inte. Bror, du är bush. Det är kört. Alltså, du är så bush. Alltså, nej, det är inte bra. Nej, alltså, du är, nej, men så... det är en keff dig. Känner... Är det bara jag som känner hur nervös han är, alltså? Seriöst? Jag? Alltså, det bara ekar i hela rummet av dig. Ja, men va? Jag är inte nervös. Jo, du är nervös. Du är jättenervös. Nej. Har du fler frågor? Nej, jag vet inte. Har inte du några frågor? Men alltså, så här gör man inte på dig, för fan. Nej, det är minst 10 just nu, men jag grejer mig. Hur ser din typ av tjej ut? Hur min? Ja, det var slut. Ja, det var slut där, alltså jag är hemskt ledsen. Tack så mycket. Ja, det är lugnt. Ha det bra, lycka till. Ja, det var en bush-date. Det var det. Jävlar vad dåligt, Dennis. Det är skitbra. Men det är framsteg ändå. Det är framsteg. Framsteg är det. Faktiskt, det är så jävla bush, men det är ändå framsteg. Uh-huh. Det är alltså, undrar hur många sådana här dating och sitt vi hade behövt göra tills faktiskt Dennis sätter den någon gång. Det hur många generationer måste gå utan? Oh,
Hur många blind dates avsnitt behövs det göra tills Dennis sätter sitt första knull på de här blind dates? Tills han vinner. Tills han vinner. Hur många tror ni? Kommentera. Jag pallar inte hålla på med YouTube tills jag är 83. Det är säger nej, men jag, den får köra fortfarande på liksom bara blind date 200. Det är kul, Dennis. Tänk dig att Jag fick henne! Och så är man för gammal för att få upp den och så blir det ändring. Grabben är så nervös, han vet ju inte om man ska pissa rakt eller snett. Damn! Jag hade ju kört över den första dejten, jag hade ju sagt att kom nu vatten. Nej. Seriöst alltså. Galet. Okej, nu på 5 minuter. 5 minuter vad? Prata, kramas. Nej, alltså prata, förlåt. Oj. Exakt, såklart. Alltså no touchy på riktigt. Seriöst, kramar är inte nice alltså. Det är inte nice? Nej. Så om du träffar mig första gången så här, utan den här grejen, skulle du inte krama mig typ och säga hej? Kanske. Om jag skulle gå in för en kram, skulle du så här, putta bort mig eller? Det är då på om jag gillar det eller inte. Okej, jag förstår. Liksom närheten får man inte bara gratis liksom. Det är sant. Men jag lovar, jag är en trevlig människa så. Ja, du låter trevlig. Tycker du? Ja. Nej, vad heter du på nästa? Jag heter Jenny, men jag kallas för Nene. Jenny. Yes. Alltså, det är ditt riktiga namn, Jenny. Yes. Alltså, det är det finaste jag har hört idag. Så. Jag har hört lite mycket idag också, så jag har hört många namn. Alltså. Förlåt, yes. Har ni tänkt på det? Momo kexar sig hela tiden. Jag tror inte ens att han tänker på sina kextics. Nej, han har så här kextics, han så här, när han pratar så här. Vad tycker du som så här? Men vadå, men du så här, du gillar promenader? Ja, jag vet inte, visst, från min ålder kan man vara nice. Fet. Så, gillar du barn? Jag älskar barn. Whoops. Du är dum. Bara. Du skulle kunna dejta morsa? 100%. Alltså ju mer barn desto bättre, förstår du? För det är så här, alltså jag gillar att spela PlayStation. Jag gillar att så här, alltså jag gillar att vara ungdomlig av mig, men jag kan även ha den här äldre sidan och så här säga gå och lägg dig liksom. Jag och din mamma ska dricka vin. Vad tror du jag menar? Du tror att hon pratar en hund. Gå och lägg dig. Jag och din mamma ska dricka vin. Men Momo, han tror ju typ, eller nu vet jag inte, men han tänker väl att den bästa dejten är att dricka vin. Han säger det i varje dag. Han dricker inte vin. Grejen är att Momo har bara sett film, så han bara guess att det är så här man gör. Och bara så här, vin. Det är väl fancy, okej, fuck it, vin. Men jag lovar dig, om du frågar Momo, säg en vinsort. Han hade bara, fuck Chalepe Blöv. Är det enchanté? Ja, exakt. Mont Blanc. Men hur många barn har du, om man får fråga? 3 sist jag räknar. Nice, är det alla samma kön eller är det? 2 flickor och 1 pojke. Splendid. Tonåringar. Tonåringar? Jag har en tonåring där som du jättegärna får vara. Ja, men jag är bästa, alltså jag är inte ett barnbakt, jag är barnpolare, förstår du? Så det blir liksom... Det är inte jättebra egenskap heller, ska jag säga dig. Inte? Vadå då? För är du kompis så kommer de köra över dig. Ja, jag förstår vad du menar, men alltså jag har lite S runt, alltså jag rockar mig liksom. Är du bestämd av dig? Om jag är bestämd av mig? Ja. Jag skulle inte sitta här och ljuga. Jag gillar en kvinna som styr mig lite, förstår du? För jag är lite lat av mig. Så det är som en valp? Valp skulle jag inte säga, för jag är lite mer lärd än en valp, förstår du? Kanske typ en valp plus 7 år. Jag vet inte hur gammal den är då, men typ, alltså, den har lärt sig lite saker, förstår du? Uh-huh. Så jag är inte helt olärd, fattar du? Skulle du ta illa upp om barnen, alltså, gillar mig lika mycket som deras egen pappa, alltså, förstår du? Nej, absolut inte. Men då har vi hittat hem. Alltså, jag lovar, alltså, dina barn kommer älska mig, det är redan klart. Och då är så här 20% av förhållandet redan klart, förstår du? Nej, jag ger det en vecka alltså. Okej, jag förstår. Men jag vill veta lite, vad jobbar du med förresten? Porr! Wow, är du seriös? Ja. Fan vad nice, så finns det en chans att jag och du kan göra det i framtiden? Eller? Nope. Du har inte ens lyckats komma halva vägen in liksom. Ja, ah, jag förstår. Du har förstår. Inte liksom gjort någonting som skulle falla in i intresset som jag skulle liksom vilja ha med dig. Fett intressant ändå, så du är porrskådis? Ja, okay, OnlyFans ja. Mest. OnlyFans mest? Mm-hmm. Okej, okay, men är det så här, är det, alltså får jag fråga om det är jättelätt eller inte? Det är allt man. Men okej, okay, om jag subscriber på din OnlyFans liksom, vad får jag? Du får allt mannen. Allt eller? Ja, det finns inget. Är det solo eller så här, jag gillar att jobba med folk?
Jag jobbar mestadels solos, för det är sällan man fångar mitt intresse. Men om du behöver folk, jag är här, du vet va? Alltså jag menar... Alltså jag är på väg att stänga dörren för dig redan. Okej, okay, men jag tar inte det på fel sätt. Nej, jag tog inte det på fel sätt, men när du kommer krypandes, det är liksom inte aktivt. Nej, jag kommer inte krypa, jag har alternativ, jag ställer mig som alternativ bara. Du måste inte ta mig, men jag är där, förstår du? Mm-hmm. Jag är där liksom så här. Men alltså jag tycker det är väldigt så här, att du är en bra kvinna som vågar stå för det du gör, förstår du? Oh, jag är den bästa. Och jag tycker det, jag hör ju på det att du låter ingen så här komma i vägen för det du gör, förstår du? Nope. Ingen trycker ner dig sånt där. Nope. Jag älskar det där, hör du. Fan Jenny, fan vad skön du är alltså. Jag fick någon boost, jag har aldrig varit såhär alltså, hypad på länge. Det är så här, jag fick en ny... Jag hade satt en koppel på dig och gått iväg med dig alltså, seriös. Du låter så... Damn! Han sa precis samma, han bara, jag är fett taggig på det här, så bra, jag är värsta dejten. Så hon bara, jag satt en koppel på dig. Nej alltså, hon har det. Vad är det, en chihuahua eller pitbull? Alltså chihuahua mannen. Inte ens en pitbull. Nja, du fjäskar lite för mycket alltså. Gissa vilken hudfärg jag har. Oj. Alltså det kan vara allt från röd, gyllen, brun. Så finns det röda människor? Jag vet inte. Finns det röda människor? Det är du när du sitter och runkar klockan 11 på en fredag. Jag säger karamell. Karamell? Du vet varför du sa karamell, för du är sugen på karamell. Jag älskar karameller. Jag älskar också karamell, jag älskar tjejer som gillar karameller. Men, ja, det här går ju bra Jenny. Jag tror inte vi är riktigt enade. Inte? Okej, hur många fingrar håller jag upp? Noll. Vi spelar på samma bana, jag och du. Fan vad nice alltså. Men jag heter Momo i alla fall, så du inte glömmer bort mitt namn. Jag kommer nog glömt innan jag går. Jag tycker ändå hon är lite för kaxig alltså. Ja men fan alltså, hon är väldigt... Hon är lite för dryg. Men jag tror hon är så här, hon har inte man lite intresse, då är det kört. Exakt, ja, hon bara stänger ut kört. Ja, hon stänger ut dig direkt. Hon har redan glömt att hon sitter och pratar med. Mm. Momo försöker ändå så här, men vad fan, du vet, man märker att Momo är så glad. Hon har bestämt sig. Exakt, han är så energifull och bara typ försöker för att funka. Hon bara, nej men du är skit. Men det är typ det här är typ andra eller tredje gången jag säger så här, men det här går ju bra. Det är så här, så hon bara, nej. Men jag tror, alltså hon vet, hon vill ha det här. Ja. Och om det är någon som är lite utanför med en grej, det är kört. Ja, exakt, hon är vrålsäker på honom. Exakt, exakt. Ja. Okej, men jag vill bara säga, jag är mörkhyad och de andra är inte mörkhyad. Så det är lite så här skillnad, förstår du? Absolut, det är inget fel på det heller. Nej, det är inget fel på det, bara som du kan vara lite så här exotisk av dig om du vill, så här, förstår du? Mm-hmm. Mm. Ja, jag önskar det i alla fall, gör du. Men grejen där nere är ju lite stor skillnad på de andra också. Alltså det är det jag försöker säga. Alltså, nej! Alltså, man ska kunna ha BBC moment här. Den fuckades. Hade inte tiden tagit slut, hon hade bara okej. Okay, alltså, jag tar. Nu har du vänt steken. Alltså Jenny, du garvar ju. Du vill inte att det ska ta slut. Det var bra försök. Lycka till med nästa istället. Okej, men jag förstår. Men ha det bra, okej? Vad tycker du om det här då? Jag tycker Boma var tung ändå. Ja. Alltså, jag tycker han försökte som fan. Hon tryckte ner honom fett mycket. Visst, som vi säger, hon är säker på vad hon vill ha. Men för jag tycker Momo förtjänade mer kärlek än så. Ja. Men, vad säger du? Bättre än första. Bättre än första. Definitivt framsteg. Lite modigare. Men du är svår alltså. Jag är du är fan på huggen alltså. Jag är jättesvår människa. Det var alltså du gör det inte lätt för dem. Det är väl inte tanken heller. Woosh! Alltså liksom, det är inte så att jag ska svansa. Vad tyckte du om Momo då? Ah, charmig. Mm, absolut charmig. Men jag hade nog knäckt han på mitten seriöst. Mm, definitivt. Mm. Hej. Tja. Hur är läget? Jo, det är jättebra. Vi börjar direkt. Hur lång är du? Jag är 1,85. Duger det? Kanske, vi får se. Hur lång är du? 1,59. Oh, okej. Okay. Men mycket attityd. All right, du är en bäver här eller? Men vad är en bäver? Vad är det? Nej, jag vet inte. Hon är liten och kaxig, förstår du? Så här. Var det bästa du kunde? Brunkig bäver. Och min femåring rostar bättre. Min femåring rostar bättre. Han bara, Så hon har en comeback på den. Hur gjorde du det? Impa mig. Jag gillar det. Jag tycker det är fett nice. Kaxiga brudar är fett nice. Men ta någonting som du är stolt över, som du tror jag skulle bli imponerad av. Ja, men jag är helt sett mot väggen här. Jag hade haft fett kul, tror jag. På vilket sätt?
ja, vad du vill. Alltså, vi hade hittat på roliga grejer i sängen, vad som helst, vad du vill göra. Hej, jag lovar er! Pontus, han kommer gå hårt in, jag tror. Han kommer till slut säga, ej, jag är honky. För det svaret hon ville ha när hon sa gillar kul, det är sängen, eller hur? Ja, garanti, bror. Eller jag är tiboli. Man kan tro tiboli. Det var sängen. Hon! Okej, låt oss se. Kan du inte berätta lite mer om dig själv så kan vi försöka se, jag förstår nu. Det enda jag vet, det enda jag har nu är en röst. Okej, porrstjärna, morsa, dominant, tatuerad, tränar jävligt hårt. Så hade jag satt mig på dig så hade jag krossat dig. Det är ändå respekt. Men det här gillar Pontus, han gör det. Han har ju snackat om att han blir krossad. Okej, men vet du vad det här låter så? Det låter som wrestling sex, headlock så... Aj, jag är ledsen, du hade inte pallat det heller, gubben. Om vi har sex, då är det, sätter du mig i en headlock då? Så kommer du leva lycklig resten av ditt liv. Det litar jag faktiskt på. Men hamnar jag i en headlock så fort vi lägger oss? Jag puttar inte ner dig i sängen. Eller? Får jag det? Nej. Du kommer fram med en hammare och slår mig i tinningen och sen så... eller hur? Nej, alltså bestämmer jag så bestämmer jag. Då har du ingen chans. Jag svär på min mamma Pontus hade gett henne en omgång i sängen. Vet vad grejen är? Jag kunde inte tro på sig, men han hade gjort det. Han hade vet du, men jag ska förklara vad, alltså vår broder Pontus. Mm. Det här är min bror. Mm. Det är en stor man ändå. Mm, det är en stor man. Han är väldigt, om ni som, alltså Pontus är en stor man, stor gutt. Fattar du? Ingen är större än min bror. Och hon säger hon ska lägga henne i headlock och grejer. Han kommer... Nej, ingen bror. Mm. Wallet tycker inte om, för hon har inte mycket respekt för min bror. Fattar du? Jag tycker inte om honom. Men släpp, fattar du mig? Fattar respekt. Respektera en man. Vi har kommit hem från krogen då. Mm-hmm. Vad gör vi? Jag vill veta scenarios från hissen. Det är bara att du lyssnar på att du ska in i sovrummet och se till att vara färdig så att jag vet vad jag ska göra med dig. Du bara lägger och lyssnar liksom, det är ingen problem. Och ja, det var helt del. Alltså jag tror att hennes syn på sex är något annat som vi aldrig har sett. Jag bror, det här är misshandel. Det, alltså. Det. Alltså det där är... Det här är misshandel. Det här, du får en box i ansiktet. Vad händer? Ja, face sitting är definitivt för början. Tänk inte min bror älskar sånt. Han älskar det, yes! Alltså det här, face sitting är för svårt för Pontus. Det här är Pontus tjej alltså. Kan du hantera det så alltså, kanske du får fortsätta, annars hoppar jag fan. Okej, men så börjar vi alltså. Du slänger ner mig på sängen. Alltså ja. Hur gör du? Tar du tag i mina fotanklar och drar mig tre varv runt huvudet? Jag lyfter dig i halsen och rätt upp i sängen. Okej, så du tar inte upp mig liksom och vänder mig tre gånger sådär och kastar ner mig? Vet inte, det beror på vilket humör jag är på. Okej, du är vidrigt kåt. Nej, jag bara ärlig. Nej, alltså det är scenariot. Du är vidrigt kåt. Gör du så då? Vad tror du? Alltså är man mer kåt om man är porrstjärna? Alltså jag gillar att vara snuskig. Okej, okay. Det låter ju skitnice. Men okej, okay, så nu är jag vid sängkanten, right? Mm-hmm. Då lyfter du alltså mig. Mm-hmm. Slänger runt mig. Kanske. Drar ett slag i revbenet så att jag ramlar ner i sängen. Och sen så jag sätter du... Jag kanske hämtar strap-onen också. Du får se hur vidrig du är. Jag tror när hon ser hans gött. Jag vet. Det är kört för Pontus. Han har gött. Hon kommer garanti dogga för kört. Fattar du? Sen är det upp till Pontus om han accepterar det här eller inte. Men bror, hur stort tror du strappar någon har? På min mamma. Överdriven, visst. Den är så. Men bingo va? Den är stor. Alltså, jag lovar dig. Okej, och den får jag om jag är... Olidigt. Nej, du får den vilket fall som helst. Så den åker på? Ja, alltså jag tror inte du riktigt förstår hur långt under mig du är. Ja, jävlar. Shit, men, så jag är din slina, jag är din slav. Ja, alltså jag vet inte, trodde du något annat? Du, jag vet inte, det är faktiskt så att du kör faktiskt över mig här. Jag har ingen chans. Det känns som att det känns som att jag kommer bli strypen, eller? Du lär ha märken efteråt, ja. Så, ja. Du sätter dig alltså på mig och stryper mig, sitter på mitt ansikte. Hur länge sitter du på mitt ansikte då? Så länge jag vill. Jag bryr mig inte om du kvävs heller, utan du kan få sippa lite luft emellanåt, men... Det är såhär då. Hon sitter på mitt ansikte och bara... vad vill du ha sen, kille då? Jag behöver lite macho man. Okay. Jag behöver ingen liten valp som springer efter mig liksom, bara för att han vill ha någonting. Men det känns ändå som att du vill det. Det låter som samtidigt det. Ja, men jag vet om att jag kommer få vad jag vill ändå liksom. Du kommer springa efter mig som en valp i vilket fall som helst. Jag kommer bara hämta mitt rosa koppel, koppla dig och du lyssnar.
Det liksom, det kommer sluta så, hur du än vrider. Ja. Jag vet, jag känns inte så, jag känns som att jag är en fis i macho jämfört med vad du är. Du bara marklyfter mig, slänger upp mig och bara liksom gör en splitspagat på min kuk och så och jag vet inte. Det är ungefär så scenariot. Det här kommer du tänka på resten av kvällen, jag svär. Nej, men han gör det bra. Det är en svår person att dejta det här. Det här är omöjligt. Det här är ju helt... Han kunde inte bättre. Men jag tyckte han gjorde så bra sammanfattning i slutet. Ja. Han läste den, han bara... Okay, men jag känner så här, vad... Alltså, jag förstår inte vad tjejen vill. Bro, hon vill man ska ta sönder hela grejen och ta henne. Nej, men det är så här, hon snackar ju bara om... Alltså, att det är sex just nu. Ja, men det är det är bara sex som gäller. Det är ingen det spelar, liksom såhär, fan ingen han ska vara snäll liksom. Han nej. Ska tjäna lite pengar. Förstår du? Han kanske ska vara trevlig mot, ja men fan vilk jag. Mot hennes barn, hon skiljer sig upp där. Ja men fan, du vet såhär, det är såhär. Nej men fan, jag vill ha macho liksom. Show me bara. Jag tycker ändå Pontus gjorde det bra. Han gjorde det bästa han kunde göra. Bra Pontus, det är bra. Ja, vad tycker du? Ska alla springa hem och suga napp, eller? Wow! Men du, han sa ju själv, han bara, du kör över mig. Du gör ju det, alltså. Jag trodde de skulle ha lite mer macho i sig, seriöst, alltså. Men vad är macho? Alltså för dig? Ja, inte småpojkar i alla fall. Vad vill du att han ska säga som är så här? Vad tycker jag vill du? Att han kontrar tillbaka. Jag vill se om han kan svara emot mig. Men ska kan han bli dominantare? Nej, nu sväljer de ju bara. Seriöst, de sväljer ju alltihop vad jag säger. Okej, jag vet inte vad jag ska svara. Okej, jag vann. De blir nervösa sådär. De blir jättenervösa. Shit. Men vad tycker du allmänt? Nej, det är skitkul. Alltså seriöst. Alltså vad tycker du allmänt om honom så här, den här tjejen? Okej, han ligger faktiskt topp 1 i så fall. Topp 1, är det sant? Ja, faktiskt. För han vågade ändå liksom ta för sig och fråga lite mer. Tja, börja direkt. Dominant eller inte? Vad sa du? Är du dominant eller inte? Ja, absolut. Jo, jag är dominant. Okej, vad är dominant för dig då? Jag tar tag i situationen. Okej, berätta. Under samlag. Okej, fin i språket också. Okay. Nej, men jag skulle säga att det är jag... Det är lugnt, pojkar brukar vara fina i språket. Hur gammal är du om jag får fråga damen? Jag är 33. Jag skulle säga att jag är en kraftfull, lång kille som går framåt. Du måste utveckla den alltså. Nej, men jag skulle säga att jag tar... Jag vinner. Jag är han som tappar talförmågan här. Ja, tar tag i liksom situationen. Är du en dominant? Jag är jävligt dominant. Hon är dominant! Hon är beskrivningen av dominant och alla. Hon är, jag har aldrig sett mig dominant människa. Nej. Jag tror till det. Jag har på riktigt inte gjort det. Nej. Utveckla svaret. Så här är det. Det spelar ingen roll vad du tycker och tänker egentligen. Jag kommer alltid vända på dig i sängen så att jag alltid är överst. Du kommer alltid vara under mig. Oavsett vad du tänker, tycker och tror att du har övertaget så kommer jag alltid ta över det. Det spelar absolut ingen roll. För när vi är klara så kommer du vilja gå hem. Det enda du kommer göra är att tänka på mig. Och sen kommer du ringa mig bara några timmar senare. Kan vi ses igen? Det är vad du kommer göra. Abo, vad gör oh shit, jag var svettig av dig! Jävlar! Man plingar på så här. Okej, okay, woo, shit. Och så bara hon bara... Och så bara... Vart gör du porr? Pornhub, Xhamster, OnlyFans... jättemånga sidor. Så, har du någon specialitet? Att vara jag. Wow. Vad, hur börjar du med porr? Är snuskig. Som fan. Okej, lek med tanke. Nu vill jag vara med i en porrvideo med dig. Mm-hmm. Hur ansöker jag det? Ja, du ska vinna intresset först och hittills går det inte bra. Under den här väggen, eller bredvid den här väggen, mm-hmm. Tänk om den 2 meter lång. Alltså storleken. Tatuerad, kraftig man. Alltså du måste bättre än det, alltså hjärtat. Ja, det är så. Tänk, lek med tanken, nu är, alltså vi har fått värsta vibe. Nu vi hur kul som helst, vi har värsta vibe. Mm-hmm. Hur säger jag till dig nu, okej, kan vi göra en porrfilm? Mm. Vad hade du gjort såhär, bara, men du fan, jag älskar bara... Einar.
Eller nej, men jag vet inte. Åh, vad döden där direkt. Nej men alltså, nej men för fan. Som. Nej men hur kommer vi till, att fråga jag dig så får jag? Det är väl klart, det är jag som bestämmer. Det är du som springer efter mig och vill vara med i videon, inte tvärtom va? Ja. Tiden är ute, grabbar. Och tjejer, förlåt. Okej. Hej, jag har aldrig blivit så ställd i mina 25 år i livet. Oh my god, du bara 25, du är lammkött. Lammkött, det här blir väldigt snygg jag är! Yes! Jag älskar det här livet! I love this game. Wow. Ja, jag tycker det var fett bra alltså. Hon gav inte honom chans, men han gjorde det bra. Ja, nej alltså han stammar lite, men alltså annars så min broder satt där på plats alltså. Nej. Wow, nej. Det är så bra. Nej, jag hade krossat ner kvällen i slut alltså. Det är så bra. Ja. Men du, tror du inte att det satt en macho tatuerad så där? Nej, nej, det där var ingen macho. Nej, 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 nej. Du tror inte? Nej, alltså det där var liksom tandpetare i mina ögon. Suttit på den stackaren och så här bara, vad hittar inte han igen? Så, berätta tre egenskaper av dig. Jag är omtänksam, skulle jag säga. Jag är glad, positiv. Jag älskar kalldusch. Kalldusch. Intressen? Intressen. Jag tränar mycket, gymmet, sjunger. Jag tar hand om mig själv. På vilket sätt tar du hand om dig själv? Genom att utveckla mig. Genom att läsa böcker till exempel. Ja. Ja. Så, om du skulle välja att dejta någon yngre eller äldre än dig själv, vad väljer du? Jag tror äldre. Varför? För att jag känner att alltså, folk i min ålder, de, alltså oftast, alltså folk som är yngre än mig i alla fall, ja. De är inte på samma, alltså, vad heter det? Intelligens. Okej, okay, jag fattar. Vad fan, har han varit på Yasuragi innan? Ben, jag älskar Ben, men fan vad han är lugn. Han har sinnesro. Han har tagit med fan sinnesro. Så berätta, vad ser du hos en tjej som skulle fånga ditt intresse? Jag tror alltså kemi och värderingar går i linje. Man mår bra av att vara med den personen. Man vill vara med den personen. Man vill utforska livet tillsammans. Och det ska kännas liksom, det ska bara kännas rakt igenom att man vill göra det utan att behöva tänka att okay, fan, nu måste vi göra någonting. Så när du är ute på krogen eller någonting så här och ska ragga, vad är det första du vänder huvudet till och kollar på? Nu kommer jag säga så här. Hey, jag kommer inte ragga på någon på krogen. Nej så. Kolla nu. Tror du riktigt? Jag kollar. Jag går inte ut på krogen och raggar. Vad? Jävlar! Jag känner honom. Han är trött på det här livet. Ni märker själv, om en kille som pratar på det sättet om värdering och bla bla, tror han kommer hit när tjej på krogen? Ja, det är sant. Tinder? Nej, inte det. Okay. Jag är avstängd. jag var fejk tydligen. Ja. Du var fejk? Ja, tydligen. Wow. Vad jobbar du med? Porr? Ja. For real? Ja. Varför? För att jag är snuskig. Ja, men om ärligt svar, varför gör du det? För det är bra pengar och jag får betalt för att vara kul. Du får betalt, det är bra pengar. Ja. Men har du en plan då, eller tänker du vara kvar där i typ 10 år? Det kan jag inte planera, utan att jag tar liksom det som det kommer. Man kan liksom, inom detta yrket kan du liksom planera hur länge du ska vara kvar eller inte. Sen får man ju se vad som dyker upp eller inte. Liksom. För en sån här grej, om man gör porr till exempel, det måste ju fälla ganska många dörrar då, om du ska göra något annat efter. 100 gubbe! Han är inte som mig, jag hade slickat. Oh, alltså, fattar du? Ja, du hade rövslickat. Det var det jag fick säga. Men, han säger, du kommer inte få jobb! Jag jobbar liksom även som influencer, modell och liksom andra grejer. Ja, det har inte stoppat mig för mitt yrke, vad jag gör. Men vad för typ av bekräftelse söker du inom den grejen då? För ingen, jag bara kul. För det finns ju bekräftelse som matar ditt ego. Som egentligen de här folk kollar på dig och förmodligen runkar till dig för att de... Oh, är det klart de gör. För att det är den målgruppen du attraherar som förmodligen ser dig som ett sexobjekt. Det gör de. Eller så har du en plan, där vill säga du spelar det här sociala spelet och... har en plan där du kanske tar de här snabba pengarna, investerar och kör det här 2-3 år för att sen vara klar med livet, alltså du är set for life. Alltså hon hamnar i tankar. Hon bara shit, jag kanske glömde ut mig med det valet alltså. Hon svarar på 0,1 sekund på mina frågor. Tyst hör du. Han får henne att tänka alltså, jag tror hon verkligen såhär okej shit. Ser du när man gömsar med naglarna och kollar rakt så, det är över. Men om du träffar, vi säger såhär jag och du skulle bli tillsammans, skulle du fortsätta med den grejen då? Det får man diskutera med sin partner, om man antingen så får han vara med eller så får man diskutera om man ska avsluta det. Antingen får han vara med?
Jenny, kom, ta ditt sätt. Men jag har ej varit med alltså. Matta har varit med. Alltså. Det är bara... Det bara skicka dig. Du såg pengar då. Jag vet inte vad min... Du såg, alltså, såg 300 lax i månaden oskattat. Min farsa hade flykickat mig i nacken. Det förstår jag. Han har skickat dig tillbaka till Kroatien. Jag lovar dig, jag hade inte bott i Sverige. Alltså, jag tror han har skickat mig åt helvete. Så du hade liksom kunnat droppa det för... Självklart. Ja. Alltså träffar man någon som verkligen klickar och man känner att det här är någonting vi kan bygga, liksom, vi har en kemi. Liksom. Mm. Absolut, då får man ju kompromissa tillsammans. Det är ju meningen att man ska bygga ihop någonting tillsammans då ju. Det handlar ju inte bara om min egen vilja där. Exakt. Nej, det gör det inte. Men sen är jag jävligt bestämd också, så jag hade nog fått det på fall du hade följt med på det. Nej, jag hade förmodligen inte gått med på det faktiskt. Exakt så! Men det här är faktiskt första dejten som jag tycker båda gör det bra också. Alltså det är bra från båda håll. Den såhär, den smart, det är bara, det enda som är dumt i den här delen av videon, det är vi när vi kommenterar. Ja, tror jag. Faktiskt. Så jag vet inte. Vi gör det här har varit bättre utan reaktioner. Vi fortsätter utan reaktioner. Jag tycker det här intima är någonting vackert man kan behålla, alltså två pers tillsammans. Oh ja, det är något jättevackert där. Och jag vet inte, det känns som att när man gör något sånt här så ger man iväg ganska mycket av sig själv för lite snabba cash. Och jag fattar om man har en plan, men... Fast det är inte snabba cash. Folk tror att du lägger upp en video på dig naken och du leker med dig själv och du är så här, det är inte snabba pengar. Du kommer inte få snabba pengar utav det. Du måste hela tiden, varje dag, marknadsföra dig och utöka din process. För Sverige är väldigt begränsat inom detta yrke. Du kommer inte så jävla långt. Du måste alltid utvecklas. Varför ska de betala mig när det finns massa material där ute som är gratis? Jag måste alltid steppa upp liksom. Men hur steppar man upp? Ja, är det att du börjar med fingret och slutar med en jävla torped i det här? Torped? Nej, men alltså för att du... Nej men förlåt. Nej men det är svårt för jag är inte i den här världen. Nej. Alltså i porrvärlden. Nej, inte heller. Dennis. Sen jag vet inte bara vad som helst med step up. Du har OnlyFans då antar jag. Jajamän. Ja, exakt. Så där är, då har man prenumerationer som kanske ligger på 200-300, så jag vet inte hur mycket det kostar. Aisha. Exakt. Vilket resulterar, har du typ 1000, jag vet inte hur stor det är eller någonting, men har man några aktiva, du måste ju själv vara aktiv, men det resulterar ju cash till slut. Det är klart att det gör, men du måste fortfarande ha en målgrupp som vill betala dig. Exakt. Varför ska de betala en summa när det finns massa gratis material fortfarande? Jag måste ju sticka ut i mängden på något sätt för att folk ska ens vilja betala. Det här är ingen dejt. Nej, det är ingen dejt. Det här är ingen dejt. Följ med Ben och Porrstjärnan i ett snack och djupt industrisnack om porr. Varför tog du den här banan? Det är ju en utfråga. Hon bara frågar ut sig varför hon har blivit porrstjärna. Hur du ser Ben fråga ut en militärliknande tatuerad Cristiano Ronaldo fejdad brud. Kolla på Fivers Blinded nummer 3. Jag skulle aldrig säga att detta är ett lätt yrke för någon. Jag skulle aldrig påstå att det här är någonting att hoppa in och tro att du ska få massa pengar. Du måste ta konsekvenserna i det också. Kommer du bli omtyckt av alla? Absolut inte. Kommer familjen kanske stötta ut det? Absolut. Kan du få otrevligt besök hemma för folk inte tycker om vad du gör? Oh ja, det kan hända väldigt väl. Kommer du få anmälningar på dig? Kommer folk liksom döma dig från vem du är överhuvudtaget i hela processen? Alltså det spränger om vad du gör. Men det är medvetet val du har gjort ändå. Alltså det är inte så här liksom sista liksom. Nej, du har ingen annanstans att gå och dra liksom. Nej. Jag hatar att break up your conversation av värsta konversationen. Men tiden är ute. Bra jobbat. Äntligen någon som faktiskt prata. Ben är kung. Nej, men han är fan smartast av oss. Han är mest mogen och han har störst. Men det känns mer som en, alltså, typ, alltså, en dialog eller mer än en dejt. Ja, det var... Men jag tror hon kommer välja Ben ändå. Det var lite imponerande. Det var ju faktiskt lite hjärna också. Han tänkte längre liksom. Han vågade liksom ställa frågor. Hur tänker du så här? Men hur funkar branschen? Alltså han vågade liksom inte bara ragga och liksom värsta macho, utan han faktiskt diskuterade. Det händer inte jättevanligt. Det var lite imponerande. Så, då står alla grabbarna här bakom. Fattar du redo? Alltså jag ska vara ärlig, jag är nervös. Mitt hjärta slår i 110 för dig just nu. Ja, lite småkär. Ja, eller... Ja. Eller rädd. Rädd snarare än kär. Jag vet inte, kanske kan bli kär. Okej då, du ska få rangordna. Ja. Vem kommer plats under för? Ja, jag har egentligen bort hälften, så imponerad är jag. Okej då, lite för mycket macho hörni, seriöst. Alltså ni måste jobba på snacket. Det var inte imponerande för uttaget. Ska ni ragga på någon som är äldre så måste ni fan tänka er för. Hur gammal är du? Jag är 33. Ja. 33. 32. 33. Vem var sämst? Men om du kommer ihåg ordningen på dejten. Okej, nummer 2.
Wow. Vad jag sämst? Det, alltså... Jag var den skulle bli barnpolare och grejer. Ja, den men du är alldeles för nervös. Nej, det var ju iskall ju! Det var du som var så fucking iskall! Ja, nummer ett var det. Nummer ett var det. Just det, var du som var... Det är alltid den vi får Denko är alltid sämst. Ja, du har fan kommit sist varje gång. Shit. Det är bara på med blöjan upp igen alltså. Men vadå, han hade inte storkuksaura eller? Alltså det, jag spelar ingen roll med storlek. Nej, men det är inte egentligen storlek utan det är bara mentaliteten liksom. Ja, ah, nej alltså det var liksom, jag tappade intresset när han började prata liksom. Du hörde hans röst och så tappade du direkt. Ja, man var ju så nervös liksom, så det var så här. Okej, nej. Jävlar! Vad dålig du är! Det är ett dåligt betyg! Okej då, nummer fyra. Här har trean. Jag? Nej, det är jag. Det är du! Det är du! Va? Är det så? Yes! Hallå, är du säker på det här? Känner du igen min röst? Är jag verkligen näst sämst? Alltså, så fort ni lämnar rummet så har jag tappat intresset liksom. Det var liksom så här, okej, det var inget att komma ihåg. Men alltså, men är du säker nu? För nu är det jag som pratar. Kommer du ihåg min sexiga röst? Nope. Okej. Men det var vi som vi skulle ha wrestling sex och ja och så. Nej, jag hade varit din toyboy. Ja. Exakt. Yes. Det hon gillar inte, hon vill att du ska ta kommando. Men du vill inte ha toyboy ett tag. Du trodde du skulle vinna hennes hjärta genom att vara en liten sån här. Ja, alltså jag hade varit din bästa toyboy. Nej, alltså, det hade varit min dörrmatta. Tyst nu Pontus, det är ingen fara. Okej. Ja, nästa man. Nummer tre. Nummer tre. Två. Ah, nej, jag bröstar den. Chilla alltså. Nej, jag bröstar den. Jag vet vad du heter efter. Vilka chilla alltså. Det verkar ej vara skit. Men det är chill. Jag vet, hon gillar det, men ändå skit. Chill counter på någon gång. Bror, det kommer sist med en gång i alla fall. Det ligger mellan två stycken. Ja. Det är han du pratade med sist. Nej, han... Som ni hade en intellektuell. Han kommer rätt. Ja, faktiskt. Men nu får du fan vad nog. Nej, nu får du fan vad nog. Nej, alltså på riktigt. Nu, jag börjar bara lacka. Vad är det? Varför är du lack? Bara för att det är alltid bäst. Den här jävla poeten vinner varenda jävla gång. Jag vet inte. Kanske för att han använder hjärnan. Nej. Vi måste förklara. Okej, jag undrar vad fan han har gaggat om. Men alltså, fan, vad är det för spiritual shit du gör hemma? Varför tycker jag att han liksom landar på toppen? Mm. För att han faktiskt pratade och inte var macho. Han liksom diskuterade. Han ställde faktiskt motfrågor och utvecklade sig med sina frågor. Är det så? Face reveal på din nummer ett. Du kan byta till nummer två. Du kan byta till nummer tre. Vad ni vill alltså bevisa er, herregud. Du kan byta till nummer tre till Toyboy. Okej, varsågod. Det är dags. Hello. Jag ska inte byta, hallå. Vad heter du? Jemneli. Jävlar vad cool det ser ut. I know. Shit. Skulle du tagit Ben baserat på hans looks och hjärna, eller vill du byta? Alltså, är det bytt? Har du bytt? Alltså, ja. Okay. Va? Har du bytt? Va? Är det tvåan, eller? Vem vill byta? Är det tvåan eller trean? Det är trean, va? Nej. Ska jag luva, eller? Jag luva. Va? Varför då? Ja, nej, jag ja, men den här nervösa lille saken vill jag ju chihuahua. Va? Va? Oj, nej, va? Nej, men jag vill se liksom här. Fan, du kommer rosa mig igen, hej. Hej. Det är jättebra. Vänta. Ja, det är jättebra. Nu vart jag ännu mer nervös faktiskt. Förstår det. Tog du rätt nu? Det såg faktiskt coolt, måste jag säga. Var det... Du kan andas lite för jag ser hur nervös du är. Men... Den lyssnar på dig. Men... Ja, vad skulle jag säga du då? Men vänta, valde du rätt nu? Nej, jag ville bara se. Jag eller vill du se Toyboy? Jag ser nervös. Hörru, ska jag komma med storm eller? Vill du ha en storm Toyboy? Vem vill ha nu då? Ja, jag får se en Toyboy. Yes! Yes! Gissa det! Yes! Nope. För blond alltså. Hon bara nope. Nej. Hon sa nope. Du tog en millisekund där. Wow, jag hade stängt dörren i ansiktet på dig. Är det så? Ja, nej alltså. Okej. Jag är nog mer man än dig alltså. Vet du vad, alltså, jag debatterar inte om det. Jag tror fan att du är mer man än vad jag är. Jag tror fan. Vill du ha serben eller svartingen? Eller vill du ha båda samtidigt och säga ja, gå båda. Ja, okej, ja, kom fram. Dubbeltrubbel! Är du på lite mer choklad? Nej, vänta, kolla jeansen först. Jävla cool. Jag förstår att jag har lite ljus i rösten där. Nope.
Okej, mig då. Du är tandpetare, alltså jag... Ja, precis, du är inne! Vänta! Jag hade satt med ditt ansikte och jag hade krossat dig, jag hade ju kvävt dig. Hej! Hej! Hur mår du? Jag mår okej, bra. Härligt. Okej, duger jag? Nope. Skitsamma, shabab. Grabbar, skitsamma. Jag skulle få se en man här, inte pojkar. Ingen då! Jag är 25! Alltså jag kan inte vara lite sorry alltså. Det här är den första dejtingen där ingen blir vald. Eller jo, du blev vald men hon skickade. Ja, exakt. Alltså ni såg hur jag såg ut, eller hur? Ja. Tycker ni att någon av er matchade mig? Jag tycker jag... Grabbar, vet du vad? Nu, innan nu på slutet. Vi får acceptera att... Vi har accepterat. Kvinnan bakom här. Hon vill inte ha oss! Tack för att ni kollade! Jättekul, nästa gång det blir bättre!